correct? Ricardo, they're all here. Everyone that's missing. Everyone. They're trapped in some kind of nest. There are eggs. It's like a farm. Shit. Just get out of there. Now. Follow me, dude. Just, well, you just get out of there. The platform from the conduits down here. I must have been doing something in the Cylon Raider. Är det med att jag ska bränna på dem här, eller? Men alltså... Man bara... Destroy the nest. Åh! Oh! Oh, för fan! Okej. Okay. Vad fan är det som händer? Okay, bara gå framåt nu! Bara gå framåt. Men det kommer från ingenstans komma... Det där betyder ju alien. That much I know. Ja, men det är ju fucking det jävla äggnest. Vad fan, det skulle klart komma vara någon... Sen det var lite nys. Ja, men för fan. Hur förstör man det här? Reaktor med utfällningsfällning. Inget kan hända. What's the game plan? Vad fan är facehunters? Vad fan är facehunters? Facehuggers? Jag vet inte. Någonting som bara hoppar på en. Vad fan är facehuggers? Kommer det något? Vad fan är en facehugger? Min kärlekstunnel. Could someone tell me what the fuck a face... Det är väl ganska obvious. Någonting som hoppar på ditt ansikte och bara suger ut livs... Oh. Suger ut din själ. I don't know. Alright. Etanol. Bonding agent. Okej, vart är jag på väg? Vart är vi på väg? Man såg massa ägg i cutscenen. Om vi klarar spelet snart så spelar vi väl klart det, även hur lång tid det är kvar. Vad för kapitel är vi på nu? 15 eller? Jag vet inte, men här är det jävligt många ägg alltså. Eller? No, they're fucking... Ah! Oh my god! Oh. Oh. Vad är det för något? What was that? Vad fan? Vad är det där? Det ser ju helt... De är skitsmå och jättesvåra att se. You're lying. Ja. Oh. Okej, okay. Jag tänker stå här och välkomna alla facehuggers. Socken, you're a liar. You're a big liar. Big fat liar. Big stupid liar. Okej, time right. Okej.
Alphagore. Det här är hårdfall. Sen bränner vi. Så blir det bra. Ew! Vad fan? Okej, det är så jag ska göra alltså. Ja. Jag ska hitta oöppnade. Hörde du stegen? Ja. Vart kom de ifrån? Vart kom stegen ifrån? Det är så vidrigt. Måste bränna på den. Måste vara brännaren va? Blir inget bra om jag inte bränner den. Internskämt mellan mig och Viktor. Oöppnad. Men alltså, are you sure att det där är... Ja. Och sen kommer du spruta ut det. Bränn, bränn va? Facebook. Vad är det för skrik? Hör du? Ja, helt vidrigt. Någon som är fångad i The Nest. Vänta, det blir lite mörkt här. Ja, det vet jag att jag har gjort. Men då har ni fått 10 gånger så lång underhållning i och för sig. Jag måste bara tagga på Facebook. Ska jag verkligen vara här? Känns jag blir inte oklart att vara här. Om det där som förstår det mest. Vad är det? Time to eat. Jag vet inte om jag blir trollad nu eller vad som händer. Okej. Vad ska jag göra? Jag vet inte. Borde du tro att vad ska jag göra? I don't know. Jag går och hämtar lite. Nej. Jag ska hämta min snicker. Du stannar kvar. Ah! Vad var det här inne? Vad hände? Vad var det för någonting där inne? Vad var det? Oj, jag har varit en skuld. Seriously.
Åh, jag svettar så mycket just nu. Nervöst skratt. Jag orkar inte. All right. Let's go, bitches. Osäkerheten i... Var det ägg? Ja, vad var det för någonting i skåpet? Vad var det i skåpet? Vart är jag på väg? Nu. Ska jag tillbaka upp eller? Det är det som är grejen. Ser du nästan något som det? Shit will go down. Shit will go down. Okej. You were liars. Ja, verkligen. You were liars. Så vi visste ju hela tiden att så här. Nej, det är inte jag som har varit. Jag har aldrig sagt att jag har varit modig. Har någon någonsin sagt det? Jo, de sa att jag har blivit modigare i frin. That's true. Men ja, ja. Fy fan. I den här miljön också. Det är ännu läskigare. Ja, just det. Inte lika kraxig längre. Avtruban. Avtruban. Fortsätt citera. Det är kul. Not so cocky anymore. Ah. Shit went down. All was lost. Mom's going in. Du skulle kunna hämta vatten till mig. Mm. Åh, fy fan. Jag får återhämta mig lite. Åh. Gud vad jag skrek. Ljust. När jag kikade. I need water. I need tail. Nej, men jag har nog en tofflarna där. Mm. Så den bara kan ta. Okej. Och det är en jävla dead end. Nej. Det har gått in i en dead end. Nej. Varför gick jag in? Okej. Det är lugnt. All is good. All is good. Kom ner bara. Om du vill se någon morgon, än så har jag elden. Thank you.
andra vägar än dörrar. Jag vill bara att han ska komma så jag kan bränna den en gång till. Nu kommer han. Nu kommer han. Nu kommer han. I hear you. I freaking hear you. Nu börjar det här spelet bli riktigt jävla störigt alltså. Japp. Yep. Det var alltså dit jag skulle gå in istället. Ja. Fan. Ah, ja. No fear, Mons is here. Let's go bitches. Hör dig. Kom ner. Så jag får bränna på dig så jag kan gå sen. Var finns det luftventiler? Ja. Jag vet, jag såg på kartan. Ja, nej, den här är för värdefull. Vi tar den. EMP Mind kommer inte behöva en gång till. Jag vill ha minst två steg fram, två steg tillbaka. Jo då. Come on, bitch! Fan! Let's go. Okej. Ner då. Oh my god. Fan. Ser du reflektionen där? Ja. Jag hör det fan. Fan, jag visste vad jag gör. Sockan, du har sagt typ att den är ofarlig så här 500 gånger. Det går inte på det.
till ägg. Jäkla mycket följare jag fick på Instagram helt plötsligt. Tack vare mig. I guess so. Hur många fick du? 3. Nah. Jag bjuder på det. All right. Jag måste fråga, finns det en chans att jag kan... att jag kan klara det här ikväll? Eller? Alltså... Va? Ja. Seriöst? Så långsam som du är? Jo, men alltså är jag så pass nära att jag kan klara det. Okay. Annars så tror jag att vi tar och säger godnatt för kvällen och fortsätter nästa vecka. Men om det är nära... Men om du var på kapitel 14, jag menar... Ja, men jag fattar inte riktigt här. I don't get it. Alltså jag tror du är ganska optimistisk när du tror att du ska klara hela spelet. Just saying. Jag vet inte. Va? Nej, inte en chans i världen, va? Okej. Okay. Ja, hela spelet, alltså är det mycket kvar? Nej. Nej, men då tror jag att vi pausar här och så fortsätter vi nästa vecka. Det blev ändå... Ah, socken! Such an asshole! På riktigt. Sånt jävla ass. Jag ska fråga om Victor vill bara komma in och köra efter snacken. För fan, det var inte kul att se samma morfen igen. Nej. Faktiskt, alltså. 19 kapitel. Ja, men det säger du snigelfart. Ja, jag vet inte vilket kapitel. Jag är på kapitel 15 nu, va? Ja. Tror du? Måste det bli. Mm, jag men det. Mm. Naha, det var inte så farligt. Nej, nej. Okej, nej. Det var det. När du skriker så... Alltså... Halva mitt skrik beror ju på xenomorfen. Hälften beror på att du skriker. Ja. Kolla lite gulliga katter. Gulliga katter och bebisar. Det är precis det ni ska titta på. Vi ska se om vi får in Victor eller Johan här. En oskyldig xenomorf. I don't know. Det känns som att ni har liksom försökt sätta dit mig.
hela kvällen. Att det är någon slags plot against me. Ja. Man kallat ihop sig. Ja, verkligen. Trodde ni var mina små monster. Monstars, kanske. Mm. Viktor kommer, så vi kör någon slags eftersnack. Så han kommer. Han kommer tillbaka. Ja, vi försöker bara hjälpa. Det tror jag. Om ni håller bara sätta skräck i oss. Om ni håller ut ett par minuter så kommer Viktor. Monsters på. Är det bra, fanan? Jag vet inte. Hur tvekis? Nej, men monsterskåd är ganska bra. Ja, du får så mycket hybris av det här. Och så bara sätter du så högt. Jag satt ju bara för att jag kramp. Och så jävla svärdig. Jag är så jävla nervös. Oh my god, du får duscha sen. Jag har inte blivit kaxig, jag sa det. Du har blivit kaxig. Du har blivit kaxig. Ska vi sätta på PLT här? Men du var det ett tag nu och sen så bara kom du fram till att... Förbkänna färg. Men jag tror att du är kaxig utanför streamen. Jag har inte varit kaxig idag, nu. Nej, har du inte. Eller i och för sig, det var väl kanske lite när jag höll på att börja sjunga och sådär. Som människor. Ja, är det några frågor vi ska ställa till våran The Oscars expert imorgon som du vill så här. Ska vi bara bjuda in en sekund, ska vi bara bjuda in Viktor. Create a party. Create. En sekund. Invite. Oh, no, no. Hör oss, Viktor. Hallå. Då ska vi se. Vem har vi med oss på tråden? Ja, det var det Viktor. Viktor. Så. Hallå, hallå. Hallå, hallå, hallå. Hallå. Ja, nu har vi. Jag tror att det är lite lågt. Ja, det är lite lågt bara. Men annars så är det bra. Lite lågt. Men sitter så här då? Ja, det är bättre. Ja. Ja, har du sett? Nej, jag har inte sett sändningen. Men visst var du nere i... Ja, nu har jag kommit ner i vidret. I vidundret. Ja, alltså, jag var ju... Mina kära... Tittare var ju satt i med någon slags falsk trygghet när jag kom ner till den här stationen precis innan, till kåren. Och man stod och dödade att nu är spelet slut. Du ska bara igenom den här dörren. Ja, just det. Ja, men det är inte det man tror, ja. Och det trodde jag. Det känns som att det finns 4-5 tillfällen under spelets gång där man tänker att ja, nu är det väl klart här. Ja, precis. Och istället så kom det någonting som... chatten kallade för facehuggers. Och senare... De är ju de då. Alltså, de är ju faktiskt jobbigast av alla, för att man ser dem ju inte. De kommer ju där bland skräp och bråte och lådor och sånt. Ja, men jag förstod ju att det, de kommer ju från... Insta-kill på dem också. Ja, det är det. Men jag kom ju på att man ser ju på äggen vart de kommer komma ifrån. Alltså, om äggen inte är öppnade så ska man ju bränna det, för annars kommer det komma en facehugger. Men sen blev vi varse om däremot också. De, jag tänker de som springer runt fritt utan något, utan anslutning till något ägg, de är ju värre. Okej, det blir alltså värre. Jag kommer ju inte så långt för att jag dog av xenomorfen.
Ja, äsch. Du har inte kommit förbi... Jag har inte kommit förbi vidret, utan jag har precis startat upp någon grej som ska overloada. Och sen så kom xenomorfen och sen så fick jag slut på flamethrower. Och då tog jag... Du är i nästet, eller hur? Alltså? Ja, jag är mitt i skiten alltså. Men det är väl i början där. I myrstacken håller jag på att säga. Men... Ja, fy fan vad äckligt ställe alltså. För grejen är ju... Nej, jag ska inte avslöja någonting, men du... Nej. Ja. Vad tycker du då, Effie då? Eller blir du också rädd? Nej, alltså jag är ju minst lika rädd. Men jag börjar ju skrika när Måns börjar skrika. Och så blir det så här skrikfest liksom. Nu, extremt vidrig. Det bästa är att de här kvällarna börjar med att Effie sitter och försöker plugga. Men jag pluggar ju aldrig någonting bara för att säga. Ja, för jag sitter bara och skriker. Nej. Ja. Nej, det kanske inte är det mest strategiska att plugga hemma hos Måns när han livesänder skräckspel. Nej. Nej, usch. Det var ett tag sedan vi stötte på xenomorfen nu, så det kändes såhär, man var inte riktigt helt van. Nej, faktiskt inte. Och jag var ju skeptisk till chatten när de började säga att xenomorfen var död. Och att den, så här, så att jag... Ja, men det gick vi ju aldrig på. Jo, nej, men det kändes ändå som någon sån här falsk trygghet att man, att nej, men det är kanske slutet nu. För det var liksom lite så här ställen där det var lite oklart om man hade hoppat kapitel, för jag har ändå haft koll på vilket kapitel jag var på, eller mission. Och jag trodde att jag var på typ 16, men det kanske var 15 när jag är på av 19. Så jag tänkte så här, men det kanske ändå är slut snart. Men ja, tji fick ju jag. Mm. Ja, det är ju en del kvar där alltså. Mm. Ja, så är det. Ja, du spelar några tvära kast till. Men det är ju verkligen helt galet långt. Alltså hur många gånger har du livesänt Alien Isolation? Det här är 9:e gången. Och det första gången var 4 timmar. Resten har varit 2 ungefär per sändning. Ja, det är ju helt bisarrt alltså. Ja. Mm. Och, någon har tagit fram stora saxen och klippt ner det här spelet. Ja. Så mycket utfyllnad. Nej, men alltså framförallt det som hände precis innan det här med alla androider var ju bara ren utfyllnad. Mm. Alltså helt onödigt kött. För det var liksom samma androider som man ska snika runt. Och såna här surveillance cameras. Det har man redan gått förbi 1000 gånger nu. Den grejen kan man ju. Mm. Jo, men visst. Det hade ju räckt med ett sånt parti kanske. Ja. Däremot så såg jag nu att jag vet vad jag ska spela här näst. Efter det här. Aha. Episod 1 utav, ska vi se här, vad heter det? Resident Evil Revelations 2. Jaha, okej. Okay. För att du tror att det är läskigt, eller vadå? Ja, eller? Jag tänker ändå... Fan, alltså, Resident Evil är säkert läskigt egentligen. Är det inte det? Alltså, det var läskigt än det här. Nej, men det är inte det. Jag tycker som... inte det, men... Du tyckte ju knappt att det här var läskigt. Där kittlar den lite närmare. Nej, men det gör väl inte du heller nu. Jag har redan fått skit för att de tycker... Det känns som att det blev någon slags här myteri i chatten. Där de har försökt sätta dit mig för att de tycker att jag har blivit för kaxig. Det är därför de har varit så här... Och liksom så här försökt få in mig i någon slags falsk trygghet. För att sen sparka på mig när jag låg som längst ner i det här slämmiga nästet. Ja, men det är helt rätt tycker jag. Mm. Ja, faktiskt. Du har fått alldeles för mycket beröm för att du har varit såhär avtrubbad och modig. Men nu vet jag inte. Nu känns den bilden av dig lite bortflugad. Ja, den har aldrig varit där. Jag har aldrig utgett mig för att vara det. Men jag har ju sagt att jag har... Alltså jag är ju fortfarande rädd. Men jag har ju sagt att jag har fått blodad tand för den här lilla kittlingen som man får. Ja, det är kul. Har du fått tillbaka respekten för spelet tillfälligt eller vad? Ja, jo faktiskt. Och det är nog ganska bra att avsluta kvällen här. För att nu känns det som att jag liksom karvat bort lite av det här köttet. Vilket gör att det blir spännande nästa stream, känns det som. Och lite sådär. Men det är synd att jag förstår inte varför det funkar att titta på datorn men inte på mobilen. Alltså, vad är grejen? Nej, alltså det är någonting som är väldigt konstigt med... Antingen mitt PS4 eller PS4 överhuvudtaget just nu, känns det som, och Twitch.
För att den byter inte titel heller och liksom så här, jag provat att starta om den och starta om streamen och så någonting. Kan det ha någonting att göra med några inställningar någonstans eller så? Nej, för att jag har provat att liksom återställa allting och så vidare. Ja, det är jättekonstigt, för jag tipsade ju om din livesändning nu på Twitter och det enda jag har fått som feedback är att folk inte kan se det. De skriver bara frågor om det offline redan. Ja, precis. Jag fick lite medlande och då startade jag om streamen lite sånt där. Så det, tyvärr så var det utanför mina händer. Men det är ju verkligen jättekonstigt. Det är ju bara en ström. Det är ju, tekniken bakom är väl inte mer komplicerad än att den sänder ut. Och då borde ju bara... Fast jag har ju skrivit till Twitch innan för att jag har haft problem med de här vodsen. Och tydligen så är det inte... Alltså de kallar ju den här... PS4-funktionen som en beta-funktion fortfarande. Så att det kan ju vara så att det har hänt någonting i någon uppdatering. För det var ju en uppdatering. Ja, för alltså det har ju funkat att titta i mobilen tidigare. Ja, precis. Så att det är någonting som har hänt nu. Ja, trist. Ja. Men det måste vi försöka lösa på något sätt. Ja, det ska vi absolut lösa. Jag ska undersöka det i alla fall. Precis, vodden kom ju upp, så att de som har missat får ju se vodden då. Det var väldigt, jag och FF hade musikal ett tag här, så att det här blev någon slags musikalavsnitt. Oj då, ja. Ambitiöst, ja. Det låter som att jag missat något. Det var inte bara att ni sjöng opera av skräck, att ni skrek. Nej, utan vi hade en litet popperi. Du är lite inspirerad av när vi knir in. I data core, a reactor core. Vi hade ett litet musikal inlägg där kan man väl säga i reactor core där vi sjöng om xenomorfen och lite annat. Jag får ta igen det sen. Jag såg ungefär halvvägs, sen satte jag mig med order själv här. Ja, då får vi försöka trycka igenom det så vi kan diskutera det ordentligt imorgon när vi spelar in. Ja, precis, det är det som är tanken. Precis. Så att jag tycker vi sätter stopp här helt enkelt. Och sen så ses vi, dels så får ni lyssna på podden på fredag och sen så ses vi om en vecka i livestreamen. Då kör du 8 nästa tisdag igen, eller? Ja, precis. Och då ska vi försöka få igång, jag tänker jag ska försöka fixa så att jag har det här streamingkortet istället och får det lite mer stabilt med det. Jag tror att det kommer vara en bättre lösning. Så ja. Vi tackar för oss som vanligt. Ja. Så ses vi och hörs. God natt allesammans. Det gör vi. Hej då. Hallå. God natt. Hej. Hej.